Hej och välkomna till första lektionen i Bibelskolan. Och det här kommer handla om de fyra messianska miraklen eller undren. För Jesu mirakler var inte bara mirakler, utan flera av dem var gjorda med avsikt. De här messianska undren eller miraklerna, det var de fyra som Messias skulle göra när han kom. För att bevisa att han var Messias. Det är ni. Och den första här är då att bota spetälska. I Markus 1:40 står det så här. En spetälska kom fram till honom och föll på knä och bad. Om du vill så kan du göra mig ren. Jesus förbarmade sig, räckte ut handen och rörde vid honom och sa: jag vill bli ren. Och genast försvann spetälskan från honom och han blev ren. Sedan skickade Jesus iväg honom och sa strängt: se till att du inte berättar det för någon. Gå istället och visa det för prästen och be fram det offer för din rening som Mose har föreskrivit. Det blir ett vittnesbörd för dem. Nu kunde ju inte den här gubben hålla tyst, utan han sprang och berättade för alla. Men han gick i alla fall till prästerna, va? Och ingen jude hade blivit botad från spetälska under det gamla förbundet. Det var två som blev Naham som var kung. Han var syrian. Miriam som var Moses syster. Men hon blev botad före lagen. Så att efter det att lagen kom så har ingen blivit botad. Ändå så finns det då i tredje Mosebok föreskrifter för hur man ska behandla någon som har spetälska och någon som har blivit frisk från spetälska. Så det här fick ju de här prästerna lära sig när de gick på sitt prästseminarium eller ja, vad vi nu ska kalla det för någonting då. Och det finns väldigt tydligt beskrivet här i tredje Mosebok 13. Jag tänker inte gå in på det här. Det kan du läsa igenom själv sen om du vill. Men det tredje Mosebok 13 är det handlar om. Så det är alltså specifika instruktioner för hur man handlar om någon blivit helad och så vidare. Men det som händer nu när den här mannen kommer och visar upp sig för prästerna. Nu skapar han ju en väldigt spänd situation. För plötsligt har någon blivit botad från spetälska. Och nu så sätter man igång ett team som ska ut och undersöka om detta kan vara Messias. Och det här teamet fick inte ställa några frågor, utan de skulle bara ut och checka läget, så säger de. Och Jesus, om ni tittar på Jesu kommentar, han säger: jag vet vad ni tänker. Och det handlar just om det här teamet då. Så det här är ju egentligen det som triggar igång alltihopa. Nummer två sen då, helande av en stum. Matteus 12:22, sedan förde man fram en besatt Jesus, en som var blind och stum, och han botade också så att den stumme talade och såg. Allt folk blev utom sig av förundran och sa: kanske är han Davids son, alltså Messias, som skulle uppfylla Davids förbund som vi kommer att titta lite längre fram. De visste, det här är någonting som Messias ska göra när han kommer då, va? Och sen så fariserna säger då att ja, det här är ju Belzebuls ande som han håller på med, och Jesus bemöter dem då. Men så säger han: om det är Guds ande jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike nått er, va? Prästerna kunde då på den här tiden till en viss del hela, bland annat genom befrielse, genom att uttala demonens namn och kommendera ut den. Det är precis som vi gör, va? Prästen hade makt om man visste namnet, men en stum kunde ju inte berätta namnet, eller hur? Så för att kunna bota en stum så måste du ju veta demonens namn då, va? Och då måste du vara Gud, eller hur? Så det här är det andra messianska undret då. Nummer tre då, hela en som var född blind. Och det är Johannes 9. Du får gärna läsa igenom hela kapitlet. För att en som var född blind anses vara förbannad av Gud. Antingen hade föräldrarna eller den blinde syndat. Alltså, redan i moderlivet hade han syndat då. Lite märkligt, va? Men det var deras syn på det hela. Och
Hela Johannes 9 handlar ju om detta, va? Och ni ser diskussioner som är fram och tillbaka här, va? För att, och det är ju som så att den enda som kan förlåta synd är ju Gud, eller hur? Så här bevisar Jesus återigen att han är Gud. Wow, va? Och så kommer vi till den sista, det fjärde, det är Lazarus. Och det är Johannes 11 då. Och det är ju så här att Jesus väntade ju till den fjärde dagen med att uppväcka Lazarus. Han rusade ju inte iväg med en gång när de sa att nu är Lazarus död. Nej, han väntade ett tag till. Och varför det då? Jo, under det gamla förbundet så hade ungefär 10 stycken blivit uppväckta från de döda. Och de flesta på den tredje dagen. Man trodde nämligen att anden var kvar i 3 dagar. Och en profet kunde föra tillbaka livsanden. Men man måste vara Gud för att kunna hämta tillbaka livsanden från paradiset eller helvetet efter 4 dagar. Därför väntade Jesus med att gå till Lazarus. Sen finns det en sak till här som jag tycker är så utmärkande för Jesus. Och det är ju faktiskt när han kommer hem till Lazarus där. Så är det ju en väldig gråt och klagan. Och han känner ju, alltså även om han vet, han kommer ju fixa det här, va? Han vet ju det. Men ändå så känner han sånt medlidande med kvinnorna där. Så han börjar ju också gråta, va? Och den medkänslan, det medlidande, det är någonting som jag ser som Kristi sinnelag. Någonting som vi verkligen också behöver leva ut och börja ta till oss. Att känna med människorna, gråt med dem som gråter, glädje med dem som glädjer. Men när nu Jesus hade gjort de här 4 undren så börjar man försöka hitta ett tillfälle att döda honom. De visste att han var Messias. Men Jesus följde inte deras spelregler. De trodde nämligen att när Messias skulle komma så skulle han befria dem från romarna. Kasta ut romarna från Jerusalem och Israel och återupprätta Guds rike i Israel. Det fysiska riket då. Det var vad de trodde. Så att, och när Jesus kommer och gör på det här sättet. Nej. Det här blir inte bra. Och framförallt så var han ju väldigt tuff mot fariseerna. Så att tack så mycket för idag. Så ska vi börja titta på lite andra bitar i nästa lektion.